Fotboll 24 mars 2018 klockan 1:41. Zlatan Ibrahimovic flytt till lag Galaxy och MLS har väckt stort intresse. Men alla är inte lika imponerade. Det fanns en tid när ligan ville ha David Beckham och Thierry Henry. Sedan dess har MLS kommit långt, skriver The Guardians kolumnist Graham Rufen. Zlatan Ibrahimovics övergång från Manchester United till lag Galaxy blev offentligt under fredagen och svensken, och han uppges få en lön på 3 miljoner dollar för 2 säsonger. Zlatan kan debutera redan den 31 mars i derbyt mot Los Angeles FC, hyllades av många. Därmed blir Ibrahimovic den senaste storstjärnan som genom åren lämnat den europeiska toppfotbollen för USA och MLS. Tidigare har bland annat spelare som Steven Gerrard, Kaka, David Beckham, Frank Lampard och David Villa valt svängen över Atlanten. När övergången blev offentlig passade profiler som David Beckham och David De Gea på att hylla svenskens nya karriärsval. Han är en världsklassspelare och en världsklassperson, sa Beckham till Sky Sports. Ibland behöver Gud nya utmaningar. Det har varit ett nöje, Zlatan, skrev De Gea på Twitter. Övergången dålig för Mels, men alla är inte lika imponerade av 36-åringens klubbval. The Guardians kolumnist Graham Rutven menar att övergången är dålig för ligan, i en tid när MLS tvättat bort ryktet som en destination för fotbollsspelare på väg att lägga av. Ibrahimovic gör väsen av sig var han än går, så är hans natur, och det kommer inte vara annorlunda i Kalifornien. Han är den största stjärnan att gå till en MLS-klubb sedan Kaka 2014. Nyheten om hans övergång kommer göra sig gällande över hela världen och hans högtravande citat kommer göra rubriker. Det är trots allt vad det innebär att bli ett med Zlatan, ändå är det någonting med Ibrahimovics efterlängtade ankomst till MLS som inte lever upp till förväntningarna. En besvikelse till och med. Det är en övergång som går emot ligans tidsanda och som riskerar de kollektiva ansträngningarna att tvätta bort ligans dåliga rykte från förr. Ligan har gjort ett bra jobb med att få bort stämpeln som en slutdestination för fotbollsspelare som är på väg i pension. Det fanns en tid när sådana övergångar gjordes snabbt, när MLS var tvungna att positionera sig som liga och göra så att den genomsnittliga, sportintresserade, amerikanen fick upp ögonen. De ville ha David Beckham och Thierry Henry. Men sedan dess har MLS kommit långt, skriver han bland annat. Zlatan Ibrahimovic, klubb för klubb 00, 4024 mars 2018 klockan 1:41.